Michel, først og fremst, lukk vi flotta siktene som deg. Ja, takk for det. Her kommer vi frem etter, så er kommende oppgaven på 6-7 i Gunther i morgen, skulle just det. 6-7 har vunnet alle sine 5 distrette kappinger. Hvordan fyrer jeg at du kører litt til disse torfer i utballet oppgaven? Ja, men vi fyrer jeg ikke noe lønne lykke hver affær. Vi er i øye grunn til vi vet jo analysen, og vi har hittet jo på leikere som har stått inn individuelt, hvordan det bygger spillet opp, hvordan det former sine debatter. Vi kjører på veikleikar, her er det defensive veikleikar, her er det spillere som er i veik, altså et veikt li, vi kjører noen kjører dem. Og så til rett og slett vi nekka okker spillet etter tog, og fire kjengar til er ute av vettelen, vi prøver å spille nekka linjer, vi prøver at reka noen grøtter vi gjerne velger, sette spillet oppe på en måte så at vi kunne lukka som gjøre målstolen og trobleikar. Men det är ju lite toy. Vi spelar mot den här så och så är fyra dagar och den här dyster så till er sånt i avmarschingar och i toy. Men vi har brukt, vi har varit samman alla dagar och vi har varit alla dagar och huggt öljan i kvart video och ta oss om och så vidare inte att dystern ska gänka. Akkurat. Helt annan kan säga att Berlin har första osyren till Gauar. Jag också kan man vatta Berlin för en för inte att täpa helt gärna för ett sektionen. Det är ju tullig i kappen sin ändå. Nej, det tycker vi inte från början av, nej. Jag tycker vi att Line, man kan alltid häva en viss försiktighetsgrad, kan man kalla det. Men i rättliga viser jag bär Line för en dyster för att vinna. Men alla dyster tar form av sig upp på en kramata och inte alltid som man kanske som vänjare inte. Och sjaldan att bär Line stannar och halta dyster form av sig som det yngste. Så jag tycker vi att nej, man får att sådant dyster Line inte vinna. Men det har varit ganska försiktigt att skratta i en eller annan månad och jag tycker att Berlin har stora viring för förnörden. Och Berlin är sin kärd i en eller annan månad så här är det nog några justeringar att sitta och ta vant i. Akkurat. Och jag är allebär Patrik Johannesen. Han sitter i vid Lajkban i morgon. Jag tror att jag har spalt alla minuter för KVR. Vilken tydning har Patrik finnit för Lije? Det är så stort att han väljer och kommer att märka att han manglar i morgon. Ja, jag antar att ni vill komma mest som anklar. Han är en risa profil av Linus Jakob. Han är inblandad i största ödelmål som kommer. Det sitter vi sörst i äldre, eller näst sörst i så på era matar. Så vi är färdiga att sörja att han inte är där. Men jag har alltid vill ha en god hopp. Och det är ju som möjligt att fyra där och lysa sig. Jag tycker att de spelar för att tagga av i morgon. Men jag hade ju ägnat att vi ska se oss inte mer om Patrik att det är otroligt stort så att jag har kött han och fattat en tid så att jag relationer mellan han och Jans Bjärstad men ägnat att vi är spelare och hur väl det är att skilja från annan och nej, vi är ju faktiskt olja postet för stämmer tid i raskar och hur kött och väl det är att vinna Patrik. Akkurat. Manlig är näck KVB att söka Gundadal till dist. Vilken tydning är det här klassingar fylla byggda skulle Gundadal morgon? Ja, vi har största fjärparskar i landet och det är vi så otroliga glädjer för. Det är ofta där öliga poster och glädjer och det är där ytterligare och vi fävnar allt det, personerna och känslorna. Och det betyder otroliga näck för oss. Och det som vi har sett reverierna till att skapa en söverfrasökning om ett fälla i Klagsvåg, att skapa sammansfäste i norra Tjöv. Att skapa näckar här vi kommer att säga om och det vill jag vet. Och det är allt som vi gör är ju för fyra omkvarv här och betyder allt för Jakob att lokala fjepparna är Jakob backa upp och det gör det alltid, det är vi ser det tacksamma för. Super. Tack för er, Michel, och gå om dessa morgon. Tack för det.